Det är en lång väntan som är över. Jättehärligt. Jag har varit med i det här projektet från början, att jag kände till det, så var det lite tänkt att jag skulle bli rektor. Så jag har längtat och väntat och nu är vi här. Vilket privilegium att få börja på en helt ny skola, helt nyinvigd. Börja från början någonstans med någonting som är helt nytt, med idrottshallen, planer, hela omgivningen här. Så det är ett privilegium för barnen och även för oss vuxna. Och den här skolan är ju byggd utifrån att skapa en tillgänglig lärmiljö med många gemensamma ytor och öppenhet och sådär. Så att det finns alla förutsättningar. När man bygger ett nytt område med bostäder så blir skolan en central punkt. Så skolan är ju väldigt, väldigt viktig. I synnerhet när det är F till 6, då väljer man ju oftast en skola i närheten där man bor. Jag förutsätter att alla är professionella och gör det de är bra på, det de förväntas göra. Så jag har jättehöga förväntningar och är glad att vi får börja.